Den Vimmerbyfödde centern Thomas Rundqvist är en mycket stor profil i Färjestad där han spelade 14 säsonger och vann 3 SM-guld 1981, 1986 och 1988. Rundqvist ligger trea på listan över de som spelat flest landskamper för Sverige med sina 267 matcher. Det är bara Jonas Bergqvist och en annan FBK-profil, Jörgen Jönsson, som har spelat fler. Med 2 VM-guld och 2 OS-brons så är det i landslagsdressen Rundqvists främsta ögonblick inträffat. I samband med VM 1991 i Åbo fick han som lagkapten höja VM-bucklan efter Sveriges avslutande 2-1-seger mot Sovjetunionen. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Thomas Rundqvist.